Hej hej och välkomna till Ranch Simulator. Hej på dig! Hej! Vi har precis kollat i butiken och det är gånger två på blåmögelost. Det var ju typ det bästa vi kunde se. Och ja, för det har vi i vårt skafferi. Ja, det är inte riktigt, men nästan snudd på att vi får mer för det än allt kött som redan ligger där. Jag kan tänka mig det. Se då om det är färdigt. Är det ens färdigt? Åh, 94! Vad nära! Den sista hinner inte bli klar på det här dygnet, men... Nej, det gör den inte. Två dygn har det tagit för att göra de här. Men vi kan sälja två stycken idag. Det kan vi göra. Då kan vi vänta lite. Jag ställer av bensindunken, slipper ha den bland möglet. Det blir ju otrevligt. Ja. Vi skulle planera lite bygge här. Vi ska bygga hem en stuga. Och inte vilket bygge som helst, utan ett extremt speciellt bygge. Ska jag rensa av lite träd här, eller? Ja, de här små... Några små här tror jag måste ryka. Jag tänker. Ska vi se ifall vi kan få till det här. Det hade ju en liten märklig plan skulle man väl kunna säga, va? Ja, du hade en jättekul idé på ett Pippi Långstrump-hus. Ja, den är udda. Ska vi se, vart kommer man in? Här kommer man in. Här någonstans då kanske, så att det inte är i vägen. Så. Nu ska vi se om man kan få till det. Det här är ju ingenting jag har sett någonstans. Det är bara någonting som dök upp i huvudet och tänkte att det här är kul. Det är kul. Det såg kul ut när du visade foundationen förut. Ja, jag gjorde en liten mock-up här. Mock-up. Vi har ju lite plankor. Alltså vi har ganska mycket plankor skulle jag säga. Skulle du säga det? Ja, det skulle nog räcka till ett hus eller två, kanske. Tror inte det? Nej. Men det är så jävla knashus vi ska göra. Nu tänker folk bara, vad är det här? Det känns som Halo typ. Och jag vet inte riktigt än vad det här är. Men... Okej, så det går upp sen där. Och sen ska vi åka upp en bit till. Den där. Eller? Så där. Fan, nu når jag ju inte. Jag når inte att ta bort. Det kommer gjort här! Vad fan, skjuter jäveln! Vet vilken? Nej, jag har ingen ammunition! Inte jag heller, jag måste ladda om. Vad fan? Det måste vara när vi startar om spelet. Ja. Ja, nu skjuter ni även. Så är det. Men, helvete. Där! Ja, gick bara åt ett helt magasin. Ja. Fan också, jag når ju som sagt inte att ta bort den där, men då får man göra det när vi har byggt upp oss dit. Jag åker och hämtar köttet. Ja. Det är ju tråkigt att göra som alla andra, så vi gör... Inte alls som alla andra. Nej, vi ska göra något fantasifullt. För vi är DDG. Det här blir väldigt fantasifullt. DDG, det var de som byggde den här rymdraketen i Minecraft, va? Ja, det är det. Ja. I moddat Minecraft. 2014. Eller när det var. Jag vet inte när det var. Det var jättelänge sedan i alla fall. Ja, superlänge sedan. Ja. Jävla vilken ramp du har gjort. För jag tänker om jag gör den här foundation så kan jag nog stå på den sen. Ja, precis. Nej, fan, jag måste göra rampen. Jag kommer inte upp annars. Ja, exakt. Det är bara sex plankor. Så. Snyggt. Vad coolt här. Det här blir. Och sen, nu kan jag ta bort den där rackaren. Men ska vi bygga det bredare där uppe? Eller hur tänkte du sen? Ska vi bara bygga en ramp och åka med bilen på, eller? Ja, men sen, alltså där uppe sen tänkte jag. Alltså, uppe på här. Ja. Tänkte jag att... Fan, kan jag få dit den här, eller? Så. Ska jag trycka in Nej, på den? Nej, det var ju inte rätt. Ja. Så, fyra vägg här. Men inte den här väggen, va? Ska det vara en vägg här? Jag tror att den måste vara där. Kan man göra en dörr där som man kan gå igenom, kanske? Ja, om du väntar lite. Boop. Ja. För då kan vi ju...
Så. Så där. Kan man gå igenom här? Det är skitbra. Ja, för då kan man använda det där nere också. Ja. Ja, eller ja. Nej, egentligen inte. För att här kommer det bli... ska vi se. Kan jag få till den här? Kommer bli en ramp, eller? Ja. Om jag lyckas få till det här bara. Det... Fan, tre plankor för att bygga en vägg när man ser att det är mycket mer plankor i. Varför får jag inte till den här nu då? Jag får inte... Här får jag sätta ett tak. Där uppe. Ja. Det är väl tak jag håller i. Ja. Men jag, får, uppe, ja. Men jag får inte ha en här. Är det... En, du vill ha en till upp sen? Ja, jag vill ha en ramp här. För annars kommer vi inte upp dit. Ja, där. Ja, just, alltså, just det. Det går ju att göra så här, men... men då kommer man inte upp med bilen. Nej. Men jag vet inte varför jag inte får sätta den där. Jag tror jag tar bort den här rampen lite snabbt. Ah, lite okay. Snabbt och hurtigt jag så. Jag som hade tänkt att... flyga upp där. Jag tänkte ifall det var den som störde. Att det var den som gjorde att jag inte fick sätta taket här. Men det var det tydligen inte. Nej. Jag får sätta tak så om jag vill. Men fan, helvete, vad det här är för tak? Men får vi... Kan vi sätta något annat där? Och det finns... Det finns den och sen finns det trappa. Stair... Nej, jag får inte sätta en trappa heller. Nej! Det är just den här... Vill du bara ta bort den här väggen? Kan vi sätta en ramp upp då, där inne? Kan vi bygga tillbaka den här? Ta bort det dörrhålet liksom. Ja. Ja, vi nu är slut på plankor. Nej. Alla plankor är här! Så man kommer upp här igen. Vi kan prova att ta bort det dörrhålet. Ja. Och... Bonk. Då försvann taket där uppe med. Försvann taket där. Men kan du sätta en ramp upp nu då, på något vis? Här inne, eller... Nej. Jag verkar bara kunna sätta tak uppe på väggar. Verkar det som. Om du gör en platta uppe på den här då. Som är tak här. Ah, du och sen tänker sätter så. Ramp. Så att rampen har någonting att åka upp till. Rampen har jag för mig bara funkar på foundations och ner. Tyvärr. Ah. Roof. Nej, jag får verkligen inte sätta ett tak här. Åh! Men jag har gjort en tunnel i alla fall. Ja, det har vi gjort. Men det går nog att lösa. Jag kan snappa den där och sen... ta ner den. På något fult sätt så här. Stair. Nej. Jag tänkte ifall man... Får man tillbaka planken när man tar sönder här? Då får man inte, va? Nej, får man icke. Ja, bra. Så att man får planera lite innan. Ja, precis. Man kunde fula till det så här någonting, men... Vad sa vi? Tak kan... upp, nej. Vi får gå på väggen här så länge. Precis. Jag tar om mjölkkostan igen, tror jag. Ja, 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 just det. Vad har vi där? Men du, vi får inte glömma bort osten här nu. Nej, klockan är 17. Vi åker och säljer nu kanske. Ja, det tycker jag. Där var bilen. Men kan vi sälja mjölken bara? Du får kanske inte få så mycket för. Nej, det får man jättelite för, men man kan. Ja. Jag ställer den på bordet i alla fall, så får den stå här och bli gotta som... till sig lite. Gotta, ja. Snyggt. Och så en till ost hade vi, va? Ja. Där. Jävla stora ostar. De är skitstora fast de är gjorda på 7 liter mjölk. Så att det är ju en del. Vi kan göra en trappa upp där så vi kan gå upp. Så att det går att lösa. Fick vi 7 liter mjölk av en kossa? Av en mjölkning. Alltså 14 liter om dagen. Det är ju jättemycket mjölk. Ja, det är det. Men så mycket mjölk har inte riktiga kossor, va? Jag vet inte. Jag tror de har en hel del. Kan inte du googla det? Ja, det kan jag göra. Hur mycket mjölk är det i en kosta? Ja. Oj. Hur mycket mjölk? Vi bara väntar på wild meat gånger 2 här. Då kommer vi bli rika. Nu ska se. En vuxen ko som kalvat flera gånger kan under de första månaderna efter kalvning ge cirka 25 liter per gång om den mjölkas med 12 timmars intervall. Hur mycket per gång? Om du,
om den hade kalvat flera gånger under de första månaderna, ja, efter kalvning ge cirka 25 liter per gång. Så 50 liter per dygn? Ja. Det är mycket. Det är jättemycket. Vi får 350 spänn per ost förresten. 700 spänn? Ja, ostar är jättebra. Damn girl! Nu väntar vi bara på köttet då, men nu är det snart natt, nu kan vi snart sova. Ja. Och då får vi se vad priset för kött är nästa morgon. Mm, precis. För grejen är, vi kan ju faktiskt köpa plankor. Det är inte jättedyrt faktiskt. Okej, det är ju fan värt. Ja, det går ju, när man ska bygga mycket så alltså det tar för lång tid att stå och såga så mycket träd. Ja. Men det går, och det är bra att det finns ett alternativ i alla fall att kunna såga själv. Hade vi inte spelat in en video, då skulle man ha gjort det kanske. Ja, då hade man nog sågat, bara för att vara snål. Ja, dra på lite musik, lite music. Lite music, ja. Tror jag gör så det. Vi struntar i det där taket där så länge. Ja. För jag tänker att om den inte behövs så är den bara waste med trä. Och du håller på att flyga på med luckan. Ja. Fan, snyggt! Varför fick jag inte... Jaha. Kan man komma upp en bit här? Jag känner mig som... Ja, du var där redan. Batman. Det är lite Assassin's Creed. Ja. Fan, det här blir ju bra overview. Ja, men vad ska det här vara ett utsiktstorn då? Nej, men jag tänkte att sen kan man göra golv här uppe sen. Kan man verkligen? Ja, för fan. Och sen kan man liksom stå där uppe och göra ost och korv. Då får vi gå upp på kanten varje gång. Nej, det är bara den här första biten jag inte får sätta tak. Resten får jag göra ramp på. Jaha. Så att det var bara den här första. Ja, ja. Ska vi trycka i plankor i den där sista blåa där då? Ja, vi har inga kvar. Ja, men okej. Okay. Men nu är det snart natt. Nu ska vi sova om cirka 30 sekunder. Jag fick sätta taket för en stund sen, men nu får jag inte det längre. När du stod där uppe kanske? Jag vet inte varför jag inte får sätta tak nu riktigt. Så jag har ett dumt spel där. Det är lite så här, vad heter det, typ... Ja, men du måste ha två foundations för att... liksom, du kan inte bygga hängande tak över... Fan, jag får inte sätta dit den! Den var ju där för en stund sen. Det är ett tak här i alla fall nu. Ja, det var inte sånt tak jag ville ha. Nej, okej. Okay. Det var ju snedtak så det blir som en lång ramp upp. Ja. Nu går vi sova! Ja, nu kan vi sova här. Alldeles strax. Några sekunder. David is sleeping. Ja, för om jag lägger mig nu, då kommer det aldrig att bli natt. Jaha, då blir det liksom efter. Ja, precis. Jag måste vänta till klockan blir... 8. Det är inte som Minecraft, så att man går och lägger sig liksom. Nej, exakt. Så jag måste vänta här. Och nu kan jag lägga mig. Sådär. Asbra. Saving. Åh, vilken underbar morgon! Ska du sticka till butiken då, så ska jag se om jag kan klura lite. Är det General Store? Du Nej. Kan stick till först till köttaffären och kolla priser. Best Burger! Och sen är det Hardware Store för just plankor. Det. Så vi ser hur mycket vi får för köttet då. Ja, jag hoppas att det går att sälja det nu. Men just det här med att taket inte vill nu, det blir jag inte riktigt klok på. Nej, när det gick en gång så ska det gå alla gånger. Ja, man kan ju tycka det. Okej, nu gick det. Ja! Då gick det. Det var fel tid på dygnet. Ja, solen stod i zenit och så vidare. Ja, det måste ju ha varit det såklart. Så det är skitbra. Ägg, 1,6. Det var inte wild meat då. Nej, beef och chicken, så vi får vänta. Kan jag ta bort den där? Nej, det kan jag inte. Vänta lite mer. Det är så jävla mycket kött här. Ja, det är jättemycket kött. Ja, vi behöver ju inte pengarna nu så. Nej. Och vi kommer ångra oss om vi säljer nu. Ja, det tror jag med. För dagen efter sen kommer det ju garanterat att vara gånger två på det vi ska ha. Ja, det är bara för att vi lagt köttet där nu som det händer sådär. Ja. Gör sådär då. Så här måste... Nu ska det funka, tror jag. Ja, här kommer Davan! Har du köpt plankor?
Nej! General Store, va? Nej, Hardware Store. Hardware Store! Jag körde hit, jag glömde det. Wee! Wee! Ja, nu har vi fan 968 spänn. Spännetas. Ja, och du köper ju plankorna i såna 8 högar. Så du köper typ, jag vet inte, 20 högar eller någonting om vi har råd med. Lätt! Lätt att jag ska. Ja, lätt. Jag skulle vilja komma upp en foundation, eller en vägg till här så att man ser över träden. Läpp att jag ska. Läpp. Det är precis att man inte är över träden. Nu med ett steg till så tror jag blir awesome. Ja. För det kommer bli skitroligt att vara där uppe. Det var bara synd att det inte vill det här med taket här. Så dum grej du bygger. Ja, det här är skitdumt. Men här kan man ha trappa upp till en foundation. Men du kan inte ha trappa på en foundation. Makes no sense alls. En hardware store. I'm at the hardware store. Can be placed next to foundation as a ramp. Ja. Vad står det här på taket då? Placed on walls and floors. Alltså jag bara voltar en massa. Vi får inte köra den här bilen. Fan, undrar om det går att göra en jättefuling här. Alltså en jättefuling som ramp här. Jag skulle gilla. Ja, och ska jag berätta vad det är för fuling? Ja. Om vi gör en trappa med logs. Ah. Det borde gå. Huh. Du vet som jag gjorde muren. Ja, precis. Ja, kan man köpa bilen? Ja, det är det jag funderar på. Jag går och river ner en stor dunge med träd här så kan vi lägga dem på bilen sen. Jag kan köpa 20 högar. Jag kan köpa mer också. Hur mycket kostar 20 högar? 20 högar kostar 640. Ja, men börja med det då. Så får vi se hur långt vi kommer. Ja, 20 högar coming up. Om inte den här logg-grejen funkar så har vi lite att kutta upp också. Jo. Se om jag får plats med allting på bilen. Jo, men det får du. Man får plats med massor med plankor. Ja. Du kan stacka dem 6 högt. Och typ, jaha! Och 6 eller 7 brett. Jävlar. Så att det går på en jäkla massa. Nu är det så mycket logs här. Så jävla svårt att hitta den gröna punkten. Ja. Det är lättare man fått på första raden för då ser man ju hur nästa ska ligga sen. Ja. Jag tar en logg här och springer. Ja, du testar. Ja. Fan, det blir ett wedigt bygge det här. Ja, har du. Det är skitkul att få till det här. Men den här rampen blir väldans rolig här nu. Och inte kan jag kan inte sätta den helt rakt heller på grund av det här osynliga gridet. Just det. Men rätt rakt i alla fall. Så jag kan köra in lite här. Jag kan trycka in planken i arslet. Fan, dumt det ser ut. Ja, det är alltså det. När man har den fullastad, då ser det inte ut som att den skulle kunna komma framåt. Det vore roligt om det här fungerar. Hämta den till här så ska vi se ifall det går att gå upp för den en gång. Ja, han borde göra det. Jag tycker det. En logg kan man ju gå över. Och du kan köra över en logg också. Ja. Ska vi se. Ja, det märks ju knappt när man går över den. Alltså, är det som en ramp? Alltså om du går över en logg så liksom bara bonk. Det är inte så att det tar stopp eller någonting. Så att det borde, men loggsen är så långt bort nu så det tar ju en bra stund att hämta en logg. Jo. Du är ingen bil för den har jag med plankorna. Ja, det går att gå upp för det i alla fall. Alltså, det är så jävla mycket plankor här nu. Ja, men det är bara att trycka in på bygget här sen så kan vi hämta loggsen. Ja. För det är typ 40 loggs eller någonting som ligger här och det tar typ, kan det ta 20 sekunder att hämta en? Ja, det gör ju det. Nu är det sista plankhögen. Ja. Får du tet? Där!
Nu jävlar, hör du! Är det fullastat nu? Nu är det fullastat med plankor, jävlar. Ja, men det är bra. Kör vi hem sketan här. Vi kommer behöva en hel del plankor till det här extremt unika bygget. Ja. Det här har jag inte sett något liknande. Väger asmycket det här, men det märks inte när man kör. Nej då, det är skitstark motor på den där. Jag ska hämta en logg till så ska du få prova den här extremt lilla rampen jag har gjort på extremt lång tid. Ja! Perfekta rampen. Ja, ja. Ja, det hade varit kul om man kunde ställa logsen upp. Bara, ja, bara för skojs skull. Det blev så en gång när jag högg trädet, då ställde den sig upp. Ja, ibland när du hugger träden och sen kuttar upp den till bitar, då står de kvar typ fem högt uppe på varann. Här kommer jag! Woo! Jävlar! Det var rejält! Det var roligt! Jag tog den, tror jag. Hoppar du ur? För du måste starta igen. Nej, jag hoppade inte ur. Kom igen! Är det slut på bensin? Ja, det är det! Är det det? Ja, det tog slut. Jag trodde det gick sönder för det lät klonk. Vilken jävla timing att det tog slut precis där. Fan vad skönt. Jag hämtar dunken och tankar lite mer då. Den är väl typ tom? Är halva. Ja, för då kan vi komma till till macken i alla fall. Ja. Du får prova så att köra över den här rampen jag har gjort här så får vi se om den fungerar. Den är jättefin. Det där kommer funka utmärkt, tror jag. Ser du den där lilla rampen? Den är jättevacker. Den är skitbra ju. Funkar det så funkar det. Sådär, nu kör vi då. Och skree! Här är så jävla bra. Yes! Ja, det gick va? Det funkar, så det kommer bli asbra där. Det ligger... Om du sneglar in i skogen där borta. Ja. Här, där borta, så ser du en hel hög med logs. Ja, jag ser. Okej. Okay. Men vi lastar av det här och så åker jag hämta dem. Ja, och ser ifall vi kan få till en ramp. Ja. Man, det är ju ingen fall damage i det här spelet, vad jag vet. Nej, inte vad jag märkt. Så det är ju väldigt trevligt. Nu ska vi se om jag kan dra upp en radda till här med väggar. Ja. Så. Och sen så blir det bostadsnivån där uppe. Bostadsnivå? Ja visst, fint ska det vara, fint ska det vara. Jag håller på och lägger jenga här. Ja, det är jättevackert där. Oho. Det var lite pillrätt att bygga det här. Ja, det där måste vara skitsvårt att bygga. Alltså vad irriterande om man måste bygga upp en stocka här för att det inte funkar. Ja, det var väldigt störande. Men den dagen de fixar det. Mm. Den dagen så kan man ju såga upp alla. Mm. Mm. Och sen ska vi ha snitam. Oh, jävlar vad du hugger en stock här. Ja. Jag tänkte att det kommer nog åt. Det gör det. Det gör det nog också, för jag tror det kommer gå åt massor med logs till det här lilla bygget. Till trappen. Till trappen. Och sen ska vi ha ett roof. Där. Det här kommer bli crazy. Fan vad pilligt det är alltså. Ja, det är det. Det här blir skitbra. Nu ska vi se hur det ser ut när man hoppar ner här. Nej, jag glömde vägg. Åh nej då. Jo då. Det är som tur är så är det väldigt lätt att springa upp här. För den där väggen. Men det är ju värre att komma upp med fordon. Och det vill man ju gärna göra. Alltså det är så pilligt att lägga på stockar på den här också. Jag kommer och hjälper dig. Ja, det är jättepilligt. Och då menar jag inte finska, att det är billigt. Ja, pilligt. Mycket pilligt. Ja, det är väldigt mycket stockar här. Ja.
Man lägger dem så jävla skumt ju. Fan, får... Det är så bra att man kan teleportera dem till samma hög. Om man bara tittar runt i högen så kan man bara klicka så här. Så teleporterar man dem till kroppen. Ja, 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 för att de fjongar iväg. Gud, ja, vad svårstaplat det var just här. Ja, jag vet, det är jättesvårt. Jag vet inte vad jag har gjort för fel. Jag tror det är bilen som står precis jättedumt. Ja. Jag tror vi får åka iväg med det här. Ja. Jag såg någon till grön. Gjorde du det? Kom igen då. Nej, vi åkte så. Jag åker. Ja. Vart bor vi? Ska jag med? Jag hittar inte. Ja, jag häng på, vet jag. Staket bakom oss, såg man. Är det... Var det bakom? Fy fan, snyggt. Jo, det är bakom någonstans. Ja, till vänster. Där är det! Det var alldeles för långt bort. Mina öron. Kolla bygget här. Ja. Så jävla sjukt. Jag skulle fan vilja mjölka kossan också, men vi har ju mjölk i den där. Ja, vi har ingen muggel kvar. Nej, ska jag åka och köpa det? Det har vi precis råd med. Ja. Men vi måste tanka också. Tänkte om den där bör... Nej, 87%. Den hinner inte bli klar nu. Nej, det gör den nog inte. Alltså. Vad är det för tecknad film de bygger? Jo, men det är det här på julafton. De bygger ju stockhus. Kalankan, han är i djungeln. Alltså gör han? Han lägger ju stockar på taket. Det ser så kul ut. När han... Aha, det kommer jag fan inte ihåg. Åh, oh, jävlar, det här kommer inte räcka. Nej, det ska ju hela vägen upp till det här taket. Men jag vet inte om det kommer en tredjedel. Det borde ju bli 45 grader på den här. Och då bör det ju räcka hela vägen upp, tycker jag. Världens sämsta lösning. Men det är också den enda jag kommer på. Kan vi inte ta varannan rad då? Jo, kanske. Kan inte du gå upp längst upp där och så hoppar du ner så jag får se? Ja. Var står du då? Andra sidan. Där står du. Du kan hoppa, pappa! Ja, jag gör det! Det ser så sjukt dumt ut. Vifta med, kan vi, med tassarna. Om man tar lite fart nu, kommer man upp på rampen där nu, tror jag. Det vore coolt. För det blir rätt vinkel. Ja, visst gör det där? Roligt. Ja, det är det som är så roligt. Oj. Nej! Det gick inte, vi måste nog bygga hela vägen. Ja. Funken också. Det hade ju gått med plankor, men det är ju mycket dyrare. Det hade varit snyggare med plankor, men det är mycket dyrare. Vad prioriterar vi? Ska vi hämta den där möglet? Ja, så ja, vi måste nästan ha det för att kunna få mer pengar. Jag tror att den här kommer hinna bli färdig, för det är bara 8% kvar. Ja. Så du kan nog köpa mögel. Det tror jag. Jag gör det. Jag åker och köper mögel nu. Så får vi nog ta och fortsätta med det här bygget nästa gång. För att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer jag att höras imorgon.